klart, jag ska sjunga lite man ju ge. Ingen press. Jag har ju försökt lite läsa på om det här Nobelpriset. Det är ju verkligen så. Jag hade kollat lite vad det handlar om så. Och verkligen så. Jag fattar ingenting. Det var något annat på sekunder. Och jag var så här, det måste ju vara snabbt i alla fall. Det är inte långsamt. Det är så långt jag är. Right, en sång om Marie. Förlåt? Marie. Hon är en forskare och hon är av en annan art. Ja, om jag har fattat korrekt så är hon jävligt smart. Kom igen. Parentesen först. Yes, that's good. Ja, hon är det bästa vi har i Sverige. Jag större än Ibrahimovic. Jag tror jag talar för oss alla här inne. Hon är RTHs boss bitch.